lyfte av mig från spåret. Fem man med gaffeltruck eller? Ja, ingen snö. Wow. Puss. Har du varit och dansat mot i hennes musik igen? Nej, jag har inte hunnit det. Jag jobbar ju alltid på lördagar. Hon spelar onsdagskvällar också. Tänkte kanske inte jag. I Vallkärra. Hej Kiki. Tjena. Jag har en liten överraskning med till dig. Alltså? Den här mannen. Hej Kiki Danielsson. Hej. Heter Jan Bosmöller. Jag har sett på tv. Har du tid med det? Ja. B ska laga 3 minuters lunch av det som finns i ditt kylskåp. Oj. Medan vi gör intervju. Ska det här gå? Ja, det kan bli intressant. Hur känns det? Nu ska vi se hur en dansbandskylskåp ser ut. Kan det vara något? Vi kommer fram till de små delikatesserna. Ja. Ingredienser, vatten, rågmjöl, blodpulver av nöt och blodkornpulver. Inte din? Nej, det är barnens. Är det barnens? Vad har du för personer då i kylskåpet? Kalvsylta. Och senap? Ja, inte tillsammans men... Nej. Vad heter du till kalvsylta då? Rödbete. Snus? Nej, tack. Makas. Makeslut. Kalvsylta, snus med blodpuddingsmos och slottsenap. En kanonlunch. Om en timme får du veta svaret. Okay. Hejdå. In Europe she is known as the country queen of Sweden. Would you please welcome Kiki Danielsson. Det här är Sveriges mest säljande artist. Tvåbarnsmamma med lyckligt äktenskap och miljoner på banken. Men livet har inte alltid varit så enkelt för Kiki eller Ann-Kristin som hon egentligen heter. Hon blev bortadopterad som 3-åring till en småländsk lantbrukarfamilj. I skolan var hon hackkyckling och mycket, mycket ensam. Den varma, fylliga rösten upptäcktes först av pastorn i Göteröds kyrka när Kiki bara var 5 år. Sen följde kyrkokör, framträdande på lokala bingokvällar, 20 år i dansband som Visex och Chips och hela 5 slagertävlingar där hon kom att representera Sverige 2 gånger. Och genom musiken kom hon att träffa Kjell Ros. Nej, det är inte han, utan han. Och Kiki gjorde som hon så ofta sjunger om, lät kärleken bestämma och flyttade till Kjells hemtrakter Valsta i Hälsingland. Där blev det barn och nytt hem. Kiki, du var mobbad i plugget när du var liten och nu står du här med 30 guld- och diamantskivor omkring dig. Är det en ordentlig revansch? Ja, det tycker jag. Så god som någon. Har det där drivit dig mycket att du var mobbad i skolan? Ja, det här känns liksom att nu jäklar ska jag visa dem att jag duger. Jag också, jag duger inte alls då. Det var ingen som ville vara med mig. Och nu vill alla vara min vän ungefär. Det känns lite sådär konstigt ibland. Att jag har övervunnit det. Mm. Det har tagit många år faktiskt. Vad fick du med dig från den här barndomen? Vad fick du med dig för sår? Ja, jag var blyg tills jag var 30-35 år. Det är först de senaste åren som man har blivit lite jäkla anamma i mig. Fått lite skinn på näsan. Ja, som ni förstår så kanske en dansbandsorkester har lite rörigt i sitt turnéliv. Så har även jag det i mitt turnéliv bland alla dessa kylskåp. Här finns ju då både det ena och det andra. Nu ska vi göra ett ordentligt hopkok. Vi tar helt enkelt och plockar lite små saker. Vi tar lite crème fraîche. Vi tar lite keso. Kalvsyltad smör måste man ju alltid ha lite grann. Och vad ska vi med ha? Mat. Lagningsgrädde kan man säkert trycka ner. Och de där var mjuka. Undrar om de går att äta. Polaris. Här ska man kunna bli inbombad i 3 dagar. Här är ju mat för ett år. Stilla havsflundrafilé. Nu ut med mig. Tar vi den också. Så ska vi se om vi hittar någonting annat. Här uppe har vi mjöl, choklad, socker. Ja. Pasta. Ja, det kan vara bra att ha också. Hon hade ju matkällan där nere. Vi kollar. Ja, nu är vi på väg in i vårt sovrum. Rosa och vitt naturligtvis, eftersom det är jag som bestämmer. Som tjej då.
Och vardagsrummet fullt med bröllopsbilder, barnbilder och videos. Och, ja. Och sen närmar vi oss det värsta rummet i hela huset. Jag tror det är Emmas rum. Idag för stunden så är det ganska välstädat. Annars så brukar det se ut som katastrof. Sen är det så här att vi har en undervåning också. Och då leder det naturligtvis en trappa ner och vi ska försöka ta oss dit då. Och vi ser vad som dyker upp här då. En svart flygel som ingen spelar på. Det är bara sån här skrytmöbel. Sen sitter vi här och grillar äpplen i en gammal 1700-tals kakelugn som vi är väldigt stolta över. Och pyser och myser här. Och sen har vi den enda riktiga tavla vi äger i hela huset. Det är naturligtvis jag som är föremålet. Den är väldigt fin. Den var väldigt vacker på den tiden. Tjena! Det är ni här. Kolla, fiskbuljong, katt och vad har... Det var inte så mycket peppar. Vad har vi här då? Inna gurka, rödbet, lingon. Det är inte tråkigt. Ja. Det börjar bli fullt. Wow, äpple. Broccoli. Ska vi kolla. Så. Det här är scenkläder. Den här var min favorit 86. Hade jag en, den här var väldigt... Vad sjöng du i den? Ja, jag sjöng... vi körde en show med Lasse Holm, Canzone... Nej, vad heter det? Cannelloni Macaroni, vad heter den? Bland annat. Och en snygg sak, tycker jag. Mm. Specialsydd då. Lite, ja. Och på senare åren har jag kört väldigt mycket svart, vitt och silver och guld. För jag har känt mig mullig. Jag har till och med fått brev om hur jag ska lära mig att banta och sådär. Och jag har försökt i alla år att banta. Så att svart är väldigt bra. Men nu har du gått ner ganska mycket vikt, har du inte det? Jo, nu har jag gått ner 8 kilo. Varför det? Ja, jag har haft lite problem med magen. Det är väl stress, tänker jag. Mycket dramatik kring din hälsa. Man har läst mycket tidningsrubriker om nu har Kikki Danielsson reumatism och nu får hon inga barn. Och... Jag borde vara död nu för alla skriverier egentligen. Vad tycker du när du får läsa i tidningarna om alla dina hälsoproblem? Jag tycker det är skitjobbigt. Jag har till och med fått brev om att nu får du sluta beklaga dig. Och det tycker jag också, då blir man ledsen för att det är inte jag som sitter och ringer runt i tidningar och säger att nu får ni skriva för att nu är jag så dålig. Och det, men jag tror att folk ute i landet är ganska införstådda med att det är tidningarna som rubricerar upp det här väldigt mycket. Mm. En rubrik kan säga en sak. Sen artikeln kan ju säga det jag har sagt. Mm. Men rubriksättarna är ju en person och journalisten är en helt annan. Mm. Så ofta, jag har ju varit med barn, vet inte hur många gånger. Alltså det har varit sant då. Mm. Då har jag fått läsa det, liksom man kommer utomlands ifrån från semester. Glädje besked, Kikki Danielsson är gravid igen. Va? Så att, är jag så jäkla tjock? Hent i veckan hade reda på det före dig själv. Ja, Så har det varit många gånger. Kära tittare, ni förstår säkert inte vad jag kommer att göra och det förstår inte jag heller. Men här finns lite möjligheter. Vad skulle ni hitta på att göra med det här? Jag undrar hur vi ska kombinera det här. Okej. Okay. Ja. Den här. Nej. Kanske. Ja. Nej. Den här. Oh, bra. Nej. Det var så här. Nej. Den här hästen fick du efter en slagetävling, va? Ja, 85. Efter bra vibrationer. Så ringde de direkt när jag kom upp från hissen. Och jag trodde det var någon som skojade. Mm. Men vi vill ge dig en häst. Ja, visst. Tyckte jag då. Ring en annan dag. Mm. Men det var sant. Men det var inte hästen född. För detta var ju i maj. Och han är född i juni. Jaha, så han låg bara i magen? Han låg i magen då. Ja. Du är en av de få så att säga, etablerade artisterna som gärna ställer upp i slagertävlingen. Ja, varför är det så många artister som pratar så mycket illa om slagertävlingen? För de får inte vara med. Du tror att det är avund? Mycket. Du har otroligt mycket åsikter. För först så tror man att du är liksom så här snäll och vänlig som inte tycker. Men du är ganska ilsken på många saker, är du inte det? Jo, jag är besviken på att... Jag tycker att radio och tv ska representera alla kategorier i både svensk och utländsk musik.
Men idag är det bara popsvängen som gäller. Du tycker att de är elitistiska och Stockholmsfixerade, eller? Ja, P3 framförallt. Så vi får, i min genre, vi får förlita oss till lokalradiostationerna. Varför tror du att det är så? Ja, det är de i Stockholm som styr då. Det är Stockholm som styr? Ja, jag är väldigt besviken. Jag tycker det är för jäkligt helt enkelt. Att det ska vara på det här viset. För vi finns också, vi representerar Sverige och publiken finns ute och den sviker inte mig. Kära tittare, vi kommer att vara med lite sallad, avokado, kallsylta, keso och skinka till förrätt. Jag tror det är en höjdare. Sen har vi pasta, fisk, lite matlagningskräder, fiskbuljong, broccoli, persilja. Vi ska inte äta senare till den också. Och sen till efterrätt ska vi göra husets lingon, rårörda med lite ägg och vispgrädde. Nej, det har vi inte, vi har tagit fräsch. Så gör vi en lingonmousse till efterrätt. Det är inte dumt inte. Ja, det är frågan var vi ska börja. Du har ju rest i den här bussen runt hela Sverige och spelat hela Sverige. Är det stor skillnad på att uppträda för olika landsändar? Ja, jag tycker nog det. I alla fall ibland, för att det är olika publik. Det är folkparker och det är krogar och det är mässor och allt möjligt. Och publiken i Norrland, i övre Norrland kan man säga, de är väldigt unika för att de verkar väldigt tacksamma och inte så där bortskämda som kanske folk i Mellansverige med. Om det är riktigt seg stämning på dansgolvet, vad ska man liksom sätta in för låt då för att peppa upp stämningen? Ja, ibland är det skitsvårt. Ibland känns det off och klockan är bara 10. Vi ska stå att det är 1. Och man känner att man har inte någonting tillbaka. Då kan det vara lite svårt. Mm. Men sådana kvällar, tack och lov, säljs inte. För det mesta är det bra drag och folk är med. Alltså. Mm. Sjunger med och applåderar mitt i låtarna. Och då tycker jag det är kul. Vad är det värsta du har sett någonsin på dansgolvet? Ja. I raggningsväg? Ja, halva samlag har man nästan sett ibland. Men, vad gör du då? Stannar upp? Och... Nej. Låt dem hållas. Låt med mig göra. Jag sjunger bara. Alltså är du då att kvällen är lyckad? Då har ni liksom lyckats, eller hur ser ni på det då? Ja, de har väl lyckats i alla fall. Till förrätten kommer vi att använda oss av kallsyltan. Och den ser ut så här, uppskuren. Och väldigt stingig konsistens. Till det kommer vi då använda de här avokadorna och lite keso och lite sallad, lite rökt skinka. De här är så pass mörka så jag vet faktiskt inte riktigt hur de kommer att se ut i någonting. Det här är ju intressant. De kan vara alldeles mörka. Och då gör vi kick-in-tjänst genom att slänga dem. Mm, det ser här. De är nästan i mörkaste lagret. Vi ska smaka på dem. Helt okej. Som det kunde hända. Nej, helt enkelt, det var verkligen inte meningen att jag skulle förstöra hela maten på det här sättet. Så, kopplade till den lite alltså. Väldigt kletning av fingrarna. Du också, varför det? Det är Victor som kör starten med bilen. Han kör starten med bilen.
Får hans stämband ta illa visa av det där? Jag är lite orolig för det där. Du har aldrig gått till sångpedagog? Nej, någon gång. Men jag har gått hos talpedagog. Och det har hjälpt mig faktiskt. För att jag sjunger på ett sånt register som... som passar mig bättre. Låt mig säga, jag sjunger liksom inte så här uppe. Du talar dialekt men du sjunger på rikssvenska. Varför gör du det? Det var förbjudet. När jag var väldigt energisk redan i skolan. Så jag var frivillig i kören. Och då var man tvungen att sjunga på R. Gick inte att sjunga på R. Så det känns väldigt onaturligt hur konstigt den låten. Om jag skulle sjunga på R. Jag har aldrig gjort det faktiskt. Jag vet inte om jag har lust att göra det heller. Mm. Jag tycker inte det låter sådär skojigt. Detta är en skål. I denna ska vi göra efterrätten. För att vi ska klara av det så behöver vi då de här tre äggen som vi hittade i kylskåpet. Vi kommer att lägga ner dem där i. Vi kommer att ta gulorna i den här. Och vispa upp det över lite värme med lite crème fraîche och massa lingon. Sen vispar vi upp äggbitarna och så får vi in en pösiskum. Och så blandar vi ihop alltihop och så in i kylen. Nej, det ska vi inte göra. Vi ska lägga in den i frysen för att det ska bli liksom riktigt kallt. Ja, då börjar vi med de här. Så där, lagom. Mm. Det är så lite kanske. Åh, vad smarrigt. En matsked socker skulle kunna vara lagom. Nu gäller det att vispa detta. Så när det blir varmt så stelnar äggulorna och det gäller till att få den här pösig. Och lite krämigare i konsistensen. Nu ska vi kyla ner den här. Så att den är åtminstone bara en 20 grader och eftersom det är sånt fantastiskt väder utomhus så sätter vi ut den utomhus. The sound of music. La da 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 da. La da da da. La da da. La da da. Så, nu kommer vi att hämta kockhistoriens största trick. Kommer att vända den här upp och ner ute på gräsmattan. Och går det åt helvete så har vi inga ägg och då blir det ingen efterrätt. Kommer gå till så här. Hepp. Nu kommer det stora momentet. När vår lingonkräm ska blandas i äggvita. Det gäller till att vända, inte vispa. Så nu ska vi få i så mycket luft som möjligt i det här. Då blir det väldigt... Mm. Gott. Stoppa in i frysen. Det behöver ni inte se på för du vet ni ungefär vad man gör. Det här är då Victor på väg och ska han är född. Nu är han alldeles nyfödd och jag är helt ovetande för att jag är nedsövd. Det kändes lite konstigt det där att bli snuvad på konfekten att bli nedsövd. De tog ut honom i snitt akut. Ja. Mm. Du, när du ser det här, du är ju själv bortadopterad när du var 3 år. Kommer du ihåg hur det var? Ja, just den dagen kommer jag ihåg. Det var som en skräckupplevelse. Min pappa hade kvällen före då sagt att imorgon kommer det en tant och en farbror ska hämta dig. Och du ska åka bort. Exakt vad han sa, det kan jag omöjligtvis komma ihåg. Men dagen efter då så såg jag ju, det kom en stor svart bil. Så har jag sett i filmen nu efteråt och liksom jag känner en rysning så här. Jag höll så hårt om min pappas hals så att de fick nästan bryta loss med. Sen åkte jag iväg och de var ju väldigt snälla mot mig. Det var ingen som var dum. Det var ju barnavårdsnämnden som hämtade mig då. Och efter det kommer inte jag ihåg någonting. Men just det här momentet, situationen att de kom och hämtade mig i den här stora svarta bilen. Det var liksom så dramatiskt. Och... Har du kunnat försonas med dina biologiska föräldrar att de gjorde det här? Oh ja, vi har fortfarande väldigt fin kontakt. Och vi kan du förstå dem att de var tvungna att adoptera bort dig? Nej, jag har väldigt svårt att förstå det. För att det är så länge sedan. Och det var väl kanske ekonomi. Och ja, de ville väl separera och så här. Och
Jag vet, ärligt talat, inte riktigt orsaken till vad som hände. Och jag vet inte om jag vill veta heller, för att jag tycker det känns så onödigt. De har lidit nog. Och jag har inte lidit alls. Jag har haft det jättebra. Mm. Fisken. Tinar vi i vissningssången. 12 minuter. 2. Bifrost. 12. Start. Voila. Så ska vi ha sås. Vi har matavningskedet. En fräsch över där. Med fiskbuljong. Vi ska ha lite en kastrull också. Det är ju bra att ha. Så kokar vi ihop allt detta med lite fiskbuljong där och lite persilja i. Så får vi såsen till den här fisken som vi ska blanda i. Och så kommer vi lägga det ovanpå pastan. Kan ni kolla här nu? Krossa, krossa, krossa. Hacka persiljan. Vänner, nu kokar såsen, lite salt och peppar i den och så hackar det fiskblocket som snart är tinat. Och sen så kommer vi ha det ovanpå pastan med lite broccoli på, eller hur? Nu är den nästan till helt klart, men lite Kalles kaviar i den hela kommer vi piffa till. Där vi. En macka skriver vi. Jan. Så. Koka 8 minuter. Sköljer vi det kallt vatten. Färdigt. Jag har ingen riktig bästis. Kan man haft. Ha det om man är som du, en uppburen sångerska? Kan man ha bästis då? Det tycker jag är det största problemet jag har. Att det har jag inte. Man vågar inte lämna ut sig själv till vem som helst. Jag har väldigt många goda, fina vänner, men lämna ut ja, speciella grejer kanske man inte gör alltid. Längtar efter en bästis? Ja. Hur skulle hon vara då? Som jag. Nej, men så man kan lita på att man vet att säger jag någonting att jag är gravid eller någonting så kommer det inte ut. Mm. Förrän liksom det syns ungefär. Och jag har en 5-6 stycken sådana. Men jag hade gärna velat haft fler. Men ingen sån riktig bästis som jag ringer till när det är akut. För alla har vi våra dagar när vi är liksom, ja, jättelångt ner under mattan. Vet du vad jag tror? Om det här kommer ut i tv så kommer du få massor med brev från folk som vill vara din bästis. Ja, det har jag redan fått. Det får jag nästan varje dag. Mm. Som vill brevväxla och som tycker att de är som jag. Och så här. Jag skulle aldrig få för mig att lämna ut mitt inre till en människa som jag aldrig har träffat. Mm. Vad skulle de kunna få reda på om dig som vore så hemskt då? Kan jag inte ta dem här eller? Känner du att du har många lik i garderoben? Ja, det har jag nog. Mm. 2 minuter kvar. Nu kör vi ner vår broccoli här i. Och under tiden som de får sig en kyss i 2 minuter så kommer jag att hämta de andra för att nu ska vi käka lunch. Oh. Så! Wow! Fantastiskt! Är de här gurkorna till också? Ja, det här är husets specialitet så vitt jag kan förstå. Vad är det här? Det här hela är... skafferiet nere i källaren var fullt av lingon, inlagda gurkor och inlagda rödbetor. Mm. Otroligt. Gör du det själv, Kika? Jajamän. Hur gör du? Ja, det avslöjar vi inte här. Utan damerna fuskar. Så att nu är det så att nu har jag tagit de här två avokaderna som jag hittade i... Jaha. Och de är ju så lever de? Ja, exakt. Jag trodde de var döda. Ja, de var precis på gränsen. De gick oss själva. Och så nu har jag blandat ut det med lite keso och hackad rökt skinka. Det är en väldigt intressant kombination. Mm. Ja. Och sen är det då, det kanske inte össer lite så. Ska vi... Vi hugger. Det blev kallsylt i alla fall. Ja, no, härligt. Jag längtar efter det. Känns det bra? Mm. Jajamän. Oj. Men du har fastat mycket och såna grejer, har du inte gjort det? Förr i tiden, när jag var ung och sund. Och nu är du gammal och depraverad? Gammal eller? Och förnuftig. Ja. Nej. Men jag tycker man ska leva och njuta av livet. Ja, det är helt rätt. Och mat, jag är ju oxe, vet du. Ja, perfekt.
Det är ju VM också oxe. Jaha. De tycker om att äta och både laga mat och äta den, speciellt äta den. Titta, husets broccolipasta. Ja, var det egen broccoli? Ja, just det. Den lilla som, den lilla som var kvar. Ja, Kitta var just väldigt orolig för att du skulle ta den. Jag vet, det är därför jag nu skurit av den med omsorg. Ja, det här är snittytan är fullkomligt exemplarisk, man kan spegla sig igen. Och det är en sås med. Sen är det lite fisk faktiskt under till. Ja, och så nyttiga. Ja, och sen är det persiljan där utifrån också. Jaha. Lite kallis kaviar. Ja. Och sen lite av crème fraîchen och matlagningsgrädden och fiskbuljongtärning. Har de accepterat dig här uppe tycker du? Skånskan? Eller ja, småländska och skånska. Ja, det var tungt. Ibland så när jag pratar, man säger korv eller Örebro, när det bara gurglar i halsen. Va? Då får man liksom försöka lägga till ett R kanske då, ett rullande. Du får ha tolk med dig. Ja, så illa är det inte. Men nej, det har gått jättebra faktiskt. De värnar om mig, de talar inte om var jag bor när turisterna kommer och frågar. Ja, det vet vi inte, säger de då. Så, lite lättfryst lingonmos på de egna lingonen. I den egna såsen. I den egna såsen. Ska vi titta på så här så du får... Jag har sett att MTV står på och rullar här hos dig hela tiden. Och där hoppar ju alla artister runt till höger och vänster och gör väldigt mycket scenshow, dansar. Men du tillhör ju mer den gamla skolan. Man står vid sin mikrofon och man kanske tar några steg till höger och vänster. Men det är inte så mycket fladdrande. Ser du det här som ett hot, liksom, det här väldiga dansandet? Jag tycker det är bara jobbigt att titta på. Emma håller på med, hon ser det där varenda dag. Så hon håller på med den här stilen. Gör du det, Emma? Nej, ja, men liksom min musik, det inbjuder inte till sån. Man ska liksom stå och fäkta och... Jo. Ja, jag spelar mer med ansiktet. Jag sjunger med ansiktet. Och kontakt, ögonkontakt, tycker det är mycket viktigare än att hoppa och skutta. Du kommer aldrig ha någon svart keps på dig och brallorna bak och fram? Ja, det vet man. Jag är öppen för alla tvärdagast. När jag är 40, vet du vem? Blir man livsfarlig, har jag läst. Ja, ja. Som kvinna i alla fall. Ja. Kan man hitta på vad som helst. Det går ut för med männen, men kvinnor bara blir värre och värre. Ja. Man har sett allt något nytt i de här programmen. Kvinnans liv är över 40. Ja. Och man är där för att utnyttja det. Det är så. En papaya coconut, da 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 da. Och en plats i kylen. Hej då!